Svälse, Puff och Rockbaren presenterar Sleaze och Glam. Förbered er på en episk natt full av hårdrock, glamrör och attityd som tar er rakt tillbaka till 80-talet. Två av Sveriges hetaste rockband står redo att höja temperaturen. Lipz, med sitt rebelliska energi och omedståndliga glamrör sound, kommer det att ta över scenen och ge er en show ni sent kommer glömma. Pannband, nitar och fotas. Lipz levererar allt. Smoking Snakes, denna Sleaze rockstation, kommer med sitt råa riff och skapar melodier och tar med er på nostalgitripp till 80-talets rockguldålder. Är ni redo för rök, gitarrsolo och tuggdriv? 1 februari på Balsepunkt och Rockbaren. Missar du denna natt? Missar du denna rockets återfödelse? Tagga dina vänner, sätt på skinnjackan och gör dig redo för en kväll av ren rock'n'roll-magi. Kom och känn pulsen, vi ses där!